Hej och välkomna till en ny video. Idag ska vi köra hungerspelen med svenska youtubers. Ja, det stämmer. Jag har sett fram emot den här dagen väldigt länge. De här har då blivit utvalda, de här youtubersarna. Och det är så dags för dem att slåss till döden in i en arena som vi har byggt upp. De som tävlar är distrikt 1, Simon Ossetti och Emil Bier. Distrikt 2, Viktor Bier och Joel Adolfsson. Distrikt 3, Joakim Lundell och Jonna Lundell. Distrikt 4, Therese Lindgren och Linn Alborg. Distrikt 5, Bianca Ingrosso och Johan Gunterberg. Distrikt 6, Carl Deman och Lukas Simonsson. Distrikt 7, Anis Dondemina och Margot Dietz. Distrikt 8, Mustiga Mauri och Matgeek. Distrikt 9, William Forslund och Jonas Andersson från Värmö. Distrikt 10, Adam och Anton från Matkoma. Distrikt 11, Manfred Erlansson och Hampus Hedström. Och sist men inte minst, distrikt 12 med Vilma Holmqvist och Emil Holmqvist. Är det vackert? Det är vackert, det är fint, ja. Jag tycker det är fint. Jag tycker inte vi ska vänta mer än så här. Det gäller bara att hoppa in rätt in i arenan nu och låta de här döda varandra. Har du någon favorit? Jag tror mycket på William då. Du tror på William? Det tror jag. Ja, jo, men då han har haft sin karriär med The Wild Kids. Så, ja. Eller sin karriär. Ja, han har ju haft sin karriär. Och ja, han har ju erfarenheten, så har han Jonas som då kommer backa honom i alla fall i början med sina stora muskler innan. Alltså det är ju mycket så att distrikten i början så är man kompisar, för man vill ju inte gå en skilda mot 23 liksom. Exakt. Men på slutet så kommer ju även de tvingas att döda varandra, för vi är ju inga sådana här löjliga eller äta bär. Ja, men givetvis. Nu börjar det, yeah. De står här då på sina podium. När vi slår igång gången. Nu kör vi, säger rösten. Horn. Ja, då det första som händer då är att Johan Gunterberg, han springer iväg från den här mittcirkeln. Och då, vet du vad som händer sen då? Simon Lissetti, han stannar kvar för att hämta resources, hämta mat, hämta pilar, hämta vad, ja, vad han kan få tag på helt enkelt. Ja. Mustiga Mauri, han springer också iväg som en liten fegis. Ja, han är rädd som ett litet barn, skulle man kunna påstå. Ja. Ja, Hampus Hedström, han hänger med, han springer också efter. Ja, han springer iväg. Sen kommer Jonas från RMM och som tar lite fiskebete, medan Joel Adolfsson rycker åt sig fiskeutrustningen. Ja, så de kommer ju inte fungera någon av dem. De kanske måste samarbeta här. Oj. Det kan bli en väldigt spännande allians. Början på en allians. Oj. Då ska vi se, mat kommer Anton springer iväg. Ja, han springer iväg. Lämnar han sin... Alla de här springer iväg. Det säger sig ingenting om deras distriktkompanjoner. Så de, nej, det de lämnas väldigt spännande. Sen kommer Margot. Och hon tar en liten grej med vatten. En liten flaska eller en skål. Och fan. Står det så? Margot, det är ett finsa grej. Fyll upp åter. Ska vi se. Ska vi vidare då? Eller spela vidare då såklart. Oj. Nu händer det grejer här. Carl Deman springer fram för att döda Matgeek. Men han lyckas övertala Carl Deman att inte döda honom. Utan att bara döda sig själv. Nej, only to kill him instead. Jaha, Matgeek dödar Carl Deman. Nej. Carl Deman skulle precis döda Matgeek. Men Matgeek säger nej, jag ska döda dig. Och samtidigt som det händer så springer Emil in i det här mitthuset då och gömmer sig. Vad springer han in och gömmer sig? Ja, han gömmer sig i huset. Och Simon Lissetti, hans distriktkompanjon, sprang ju iväg. Ja, det är en mycket intressant taktik de har. Ytterst märklig slövklar på stånd. Ja. Therese Lindgren springer också iväg från mitten. Ja. Matkoma Adam springer också iväg. Joakim Lundell, likaså, springer också även han iväg från mitten. Oj, de har lämnat varandra redan, Lundellarna. De höll inte ihop länge. Ja. Jobbet för Lundabell då. Aj. Oj shit. De är fan barn. Det här är lite hemskt, Lundabell. Aj då. Det var ju därför vi valde ju att ta med Karl och Lukas från JLC. Men Jonas var tvungen att vara hemma och ta de barnen. Men jag tänkte inte på att de har ju andra som har barn här. Ja, också. Margot Ja. Men sen händer något väldigt spännande här. Anis Dondemina är klar. Han halkar på ett bananskal och ramlar ner i en frusen sjö och drunknar. Anis Dondemina är borta. Carl Deman och Anis är redan borta så tidigt. Vi måste pay a tribute. Tyst sekund. Manfred Erlansson bryter Linn Alborgs näsa för att få lite bröd. Aj. Det var inte bra för hennes image. Nej, tänker bara.
Hennes näsa är ju det som har gjort henne känd, och nu när den är förstörd, vad ska hända då? jag tror inte det är ens prio ett just nu, Filip. Bara för en basket med bröd. En basketkorv med bröd. Ja. Aj, aj, aj. Vilma Holmqvist dödar Bianca Ingrosso med hennes egna vapen. Smink. Oj, no. Hon tar Bianca Ingrossos egna sminkuppsättning och stoppar in ögonen på henne. Aj, aj, aj. Oj, alltså, vi har tappat många stora influencers ut i beskedan. Carl Deman, ja. Anis och Bianca, de är ju de som... Bianca är redan borta. Det är de som killar gamet mest just nu, men i Hunger så är det de som blir killade mest just nu också, kan man ju säga. Ja. Jonna springer också iväg, hon försöker väl springa efter Jocke då. Ja. Och sen, Emil Holmqvist skrämmer Wild Kids Ville iväg från det här huset. De jobbar väldigt bra här, Holmqvistarna. Mm. Vilma har redan fått dödat Bianca och Emil har skrämt iväg Ville så att han inte får några resurser att börja något. Ja, sprang inte Jonas iväg tidigare också? Jag tror det. Det känns rimligt. Ja. Lukas Simonsson hittar en grej full med vatten. Ja. Viktor Ber kan inte hantera omständigheterna och dödar sig själv. Det blev för mycket för Viktor. Han är borta också. Stort X. Stort X på Viktor. Okej, okay, men hittills är ju våra favoriter kvar, de som är för Jonas och Ville. Men de har inte fått en bra start. Nej, han blev ju skrajsen där. Emil Ber får en yxa från en okänd sponsor. Då kommer yxan så här. Det här är yxan då. Ja. Även Matgeek får en yxa av en okänd sponsor. Oj, det är helt sjukt. De har ju sponsorer de här två redan. Ja. De har ju jobbat sig upp till det här. Man kan tänka sig att det borde vara de största influencerna här och YouTube-plänsen som får det. Men de har ju redan gått bort helt enkelt. Oj, nu händer något. Oj, oj, oj! Oj! Han är galen. Matkomma Adam sätter igång en bomb som dödar både Therese Lindgren, Matkomma Anton och Jonna Lundell. Han dödar sin egen kompis. Det måste ju ha varit ett stort misstag. Men var det värt det? Jag tror det. Han fick ju två döda för att en av hans kamrater dog. Det är stora namn som går bort också. Det är Therese Lindgren och Jonna Lundell som han tar på kuppen där. Nu är Joakim sannoliken arg. Ja, nu är han ledsen och arg. Stackars. Hur ska han klara det, tror du? Han kommer bli bättre eller kommer han bara bryta ihop nu, Joakim? Han kommer bli starkare, tror jag. Jag tippar på det. Han blir starkare. Det. Han tar sig långt. Han är topp 10 för Joakim nu. Topp 10 för Joakim. Therese Lindgren, Linn Ahlborg. Ja. Oh, vad tror du? Hon kanske tar det. Hon har ju bruten näsa också, det kommer inte vara lätt för Linne. Nej, det är ont. Bruten näsa, hon har inte fått någonting från någon sponsor eller lyckats ta något från början. Och hennes partner har gått på. Ja, men det är för Adam är det här väldigt positivt, tror jag. Han äter ju fruktansvärt mycket och nu kommer han få all mat för sig själv. Det kommer inte bli lika svårt att samla in de här resurserna som han och Anton hade behövt tillsammans för att överleva. Ja, det är givetvis jättefint och bra för Adam då, helt enkelt. Ja. Om man ska se det på den ljusa sidan. Det ska man. Men vi går kvickt vidare till Lukas Simonsson. Försöker sova igenom hela dagen. Oj, han bara latar sig. Men det kan vara en bra taktik faktiskt. Inte slösa några krafter första dagen liksom. Nej, men spara sig till slutet. Om man sover sig igenom dagen så kan de upp och hålla på natten. Precis. Fast det känns ju väldigt, väldigt läskigt. Ja. Det hade inte jag varit i alla fall. Simon Lucetti konstruerar ett skydd. Han spelar schack. Ett skjul. Simon Lucetti spelar schack. Ja, han lägger ihop ett litet skjul till sig själv. Det är ju smart. Men det är bra. Men det kan även dra till sig folk som man ser att han har varit där. Ja, man såg ju att Pita i de andra hangjämsen, han överlevde ju länge på att bara gömma sig i marken. Medan ett skjul är lite mer tydligt. Ja. Jag vet inte om jag personligen själv hade gått för just den här routen. Men... all lycka till dig, Simon. Ja, man har ju inte sett några riktiga allianser här skapas i början som man kanske skulle kunna tro. Nej. Det är då ifall Jonas och Joel då gick ihop där när de fick fiskegrejerna tillsammans. Ja, jo, men det skulle väl vara det enda i så fall då. Det vet vi inte. Och att Therese, Jonna och Anton i Kugo dog tillsammans då. Ja, det kan ju ha varit att de ville döda Adam egentligen, men ja. Han såg det framför. Han tog en bomb. Var fick han den bomben ifrån egentligen? Det är ju... Han är en mästare på det. Mästare på mat och bomber som han kan vara. Jonas, han gör en slangbälla. Oj, tror du han gjorde det utav fiskebetet då? Det kan han ha gjort.
Det är ju ganska farligt faktiskt. Farligare än vad man tror. Ja, det är om du är duktig på det. Ja. Jag personligen kanske skulle kasta stenar. Jag är inte så bra på att slanga. Nej. Saker. Nej. Margot Diet tar Mustiga Maurits uppmärksamhet och springer iväg. Ja, och samtidigt som det händer så gör ju Manfred ett spjut av trä. Det kan vara mycket farligt. Även Joakim Lundell gör ett skjul, eller ett skydd. Och även han är ensam. Det är det här smart eller inte? Är den här skjultaktiken? Om ingen hittar dig kan skjultaktiken vara en bra grej. Men om någon kommer dig, om någon kommer i närheten av dig så ser man väldigt tydligt. Ja, jo, men exakt. Var du är någonstans. Det är ju extremt viktigt att ha tak över huvudet så att du inte dör av kylan annars som kan komma ut av regnet. jag personligen tycker det är extremt efterblivet och hade inte gjort så själv. Men lycka till Joakim och Simon. Linn Ahlborg följer då Jonas i hans fotspår helt enkelt. Och hon gör också en slangbälla. Ja. Hampus Hedström får medicinska grejer från en okänd sponsor. Oj, vilka är de här okända sponsorna? Väldigt medicinska enheter är ju väldigt bra att ha. Åh nej. Oj, oj, oj. Emil Holmqvist har gjort det igen. Han lägger gift i Wild Kids Villes dricka. Och Wild Kids Ville dricker det och dör. En av huvudfavoriterna är borta. Oj, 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 okej. Emil Holmqvist har ju helt totalt förstört det här för distrikt 9 med Wild Kids Ville och Jonas från RMM då. Ja. Först så börjar han med att skrämma bort Jonas så han inte kan få någonting. Nej. Var det Jonas han skrämde iväg verkligen? Det var det väl. Det kanske det var. Ja, om... Jag hoppas det var så, för det, nu säger vi att det var så. Att han skrämde iväg Jonas från RMM och nu så även tar han livet från Wild Kids Ville. Ja, en av de största favoriterna är borta. Och det är ju fruktansvärt tragiskt. En av mina favoriter också, han var så rolig att se på. Ja, även jag kan inte riktigt ta lite. Han har varit en idol för mig nästan. Jag får bara hoppas nu att Jonas gör det här till rättvisa. Och visa vad skåpet ska stå. Jag tror att Jonas, han är som Hulken. Ja. När han blir arg så blir han bara större och starkare. Så Jonas, fruktansvärt farlig nu. Johan Gundberg skrämmer livet ur Joel Adolfsson som springer iväg. Ja. Och Vilma Holmqvist. Hon tar och chillar lite. Hon plockar lite blommor. Oj. Mentalt för att lilla ner sig. Ja, hennes brorsa har ju precis dödat Wild Kids Ville liksom. Ja, det är lite hemskt. Hennes stora kärlek i livet. Just det. I tur och ordning, vilken ordning som ja, de fallna hjältarna har dött i. Ja. Carl Lehmann var den första som lämnade vår grupp här då. Mm. Han blev dödad av Matgeek som lurade honom helt enkelt. Ja. Matgeek bad om nåd och förlåtelse och Carl Lehmann lyssnade på honom och dog då istället. Matgeek tog hans liv. Inte smart. Hemskt tycker jag. Fin människa, dålig spelare. Spelare. Ja. Honest on Demina halkade upp på det här bananskalet. Och tillade in det. Fruktansvärt klantigt. Men det är bra tv. Ja, det är så de tänker. Ja, och sen då Bianca Ingrosso. Hur fan är hon nu? Det var väl Vilma som dödade henne? Var det inte det? Det kanske var. Victor Beer, självmord. Självmord. Therese Lindgren, Matkomma Anton och Jonna Lundell drog ju den här stora bomben. Som Matkomma Adam satt av. Det var ju ganska snyggt av Matkomma Adam. Det var en stor... Tre spur en smäll. Som man brukar säga. Det var en stor plot twist att han tog Anton med i den kuppen. Alltså. Jag tror han satsade på två flugor i en smäll på bara Therese och Jonna där. Men så råkade han få med Anton. Ja, han blev lite för ivrig där. Ja, han blev i för många små delar. Och sen... Sista smällen, hade du inte kunnat hålla ut lite längre? Wild Kids Ville dör redan första dagen, en av de största favoriterna. Men hur skulle han ha kunnat räkna ut att Emil hade förgiftat hans dricka helt enkelt? Ja, Emil om någon verkar som en mysig grabb, så att han skulle förgifta Wild Kids Ville dricka, det var ju för jävligt. Men han verkar vara en lurig rackare den här. Så okej, nu måste vi ta och hitta en ny favorit här tänker jag. Eller vi har ju fortfarande RMM Jonas. Ja. Men vilka distrikt är fortfarande hela? Jag tror på detta. Jag tror ändå att Simon Lusetti och Emil B kan ha någonting. De har ju ändå en väldigt lång... för det första så lever ju båda fortfarande. Det är ju givetvis en stor fördel. Ja. Men de har ju en väldigt lång vänskap. De har ju strax tillbaka till snosatiden. Han är snosa med Simon och Emil. Det var ju flera år sedan. Så de är ett väldigt stort band där. Ja, de har ju inte hittills gjort så mycket väsen av sig heller. De har inte så många fiender. Medan till exempel distrikt 12. De har ju varsin kill här och...
ja, Jonas speciellt tror jag kommer vara ute efter District Hall här. Men de är ju starka tillsammans här. Ja. Riktigt rada på. Några andra som jag tror kan gå bra för är då District 8. Som, ja, de är, för det första så är de väldigt bra på mat. Det har de gemensamt. De kan ha någonting. Ja, ja, bonda, vi kommer bra överens om. Ja. Men även också vet de hur man ska fixa fram mat från det minsta ynkliga som finns. Ifall de ser en liten myra så kan de säkert göra en stor gourmetmåltid av det. Ja, sen tror jag väldigt hårt nu på matkomma Adam. Man har ju märkt hittills i tävlingen att han varit väldigt listig och lyckades döda 3 stycken i samma smäll. Kan han gillra en till sån fälla är frågan. Ja, ja, det får vi väl se. Då fortsätter vi spelet här då. Ja. Jonas Andersson förlorar synen, pappa. Nej! Han glömmer bort. Han glömmer bort vad fan han är någonstans. Det här är första natten då. Ja. Inne på nu. Inne på han glömmer var han är någonstans. Aj, aj, han tappar bort sig helt enkelt. Ja, han är ute och går i badkaren så att säga. Det är inte bra. Nej. Vilma Holmqvist är, kan inte starta en eld så hon sover utan värme. Aj. Men det var ju det här som jag var inne på med skyddet av taket och regnet. Ja. Att man behöver ju värme för att kunna överleva. Det är ju som A och O i hungerspelen helt enkelt. Ja. Mustia Mauri och Joel Adolfsson stöter på varandra mitt i natten. Men de bestämmer sig för att de ska ha fred nu under natten. Hampus Hedström. Hedström förstör Simon Lusettis förnödenheter när han sover. Det var listigt, men varför dödar han? Nej, det, är... det kan ju vara så att Hampus Hedström är kär i Simon Lusetti. Ja, så skulle det kunna vara. Att han bara förstörde grejerna. Verkar lite taskig liksom, men lite player så. Ja. Han var liksom dum, men han var inte så jävla dum ändå. Nej. Det är så man ska göra. Oj, oj, nu är det någonstans. Allians, en allians, ja. Ja, en allians. Jag känner lukten. Oj, det. Känner du allianslukten? Oj, det här är en fruktansvärt stark allians. Joakim Lundell, Linn Ahlborg, Margot, Matkom Adam, Manfred Erlansson sover i lite. I skift, det är en fruktansvärt smart taktik. Ja. De har gått upp här 5 stycken. Och jag kan redan märka att det är Matkomma Adam som är ledaren. Han har dödat 3 stycken. Han har ju med skrämsel och tekniker fått de här i sitt gäng. Ja, men han är ju duktig. Som sagt, så han har ju dödat massa. Men hur fan fick han med Joakim Lundell i hans lag? Han dödade ju hans fru. Ja, det är ju skrämseltaktik. Eller så är Joakim Lundell bara med för att han vill få hämnd. Oh, så skulle det kunna vara så mycket möjligt. Plotterar en plot twist så att säga. Ja, det är mycket intressant här. Mycket nu intressant. Händer det något annat här. Matgeek som annars brukar ha så god mat att äta. När han inte får något gott att äta, då klarar han inte av det längre. Och han dödar sig själv. Matgeek är ute. Det blev för tufft för honom. Han gillar ju att leva det här lyxlivet. Men här ute i skogen blev det alldeles för tufft för honom. Vår första fallna hjälte för natten helt enkelt. Ja. Emil Holmqvist får en hatchet, en yxa det vill säga, från en okänd sponsor. En okänd sponsor, kan det vara Coca-Cola som har skickat in en yxa? De är ju sponsor, det är väldigt många grejer tänker jag. Ja, ja. Jo, för att ha så mycket som står budget för att kunna sponsra så mycket så är det ju säkert Coca-Cola. Samtidigt som det händer så kommer Lucas Simonsson och förstör Emil Beers supplies när han sover. Men varför dör han inte? Kan det här vara en allians vi ser? Lucas Simonsson och Hampus Hedström, de förstör för Simon Lusetti och Emil Beer som är i en distrikt. Är de två i ett lag här? Det är mycket möjligt. Ja, och Carl Deman har ju dött så Lucas måste hitta någon att hänga med. Annars blir det väldigt tufft för honom, jag tror. Ja, och Manfred är ju med i den här stora alliansen här och det valde ju Hampus Hedström att inte vara med. Ja, så Lucas och Hampus är ju lite för sig själva. Har han inte gått ihop då för att, ja, mucka med Simon och Emil? Ja. Samtidigt som detta händer försöker Johan Gunterberg att hela sina sår helt enkelt som han har fått. Exakt. Vi går in på dag 2. Dag 2, nu är vi igång. Vilma Holmqvist fortsätter att plocka blommor. Hon älskar de här blommorna, Vilma. Men vad fan är... Ja. Hon ska göra som Katniss. Hon ska göra en begravning för någon kanske. Ja. Det är det hon eller så är det här giftiga blommor, det vet vi inte. Kan vara fälla också. Det kan vara en fälla. Det kan vara så att hon bara bejtar folk och Emil ligger i skuggan. Och lurar när någon kommer fram och dödar. Mm. Det vet man ju inte. Men det är ju väldigt spännande att hon plockar blommor. Så häng kvar så ska vi se. Ja. Jonas Andersson plockar frukter från en träd helt enkelt. Ja, det här är farligt så vitt jag vet. Det är farligt. Bär och frukter är något man definitivt inte kan lita på i hungerspelen. Nej, men om han lyckas plocka rätt frukter kan det vara väldigt bra sätt att få mat på. Man behöver ju mat, annars dör man helt enkelt. Så är det. Ja, just det. Det är ju en lätt detalj att missa annars. Ja. Simon Lusetti, han gör även något väldigt smart. Han letar efter vatten. Det är mycket viktigt också för att överleva. Ja, utan vatten så dör man.
Emil Holmqvist, Margot och Emil Beris slåss. De börjar slåss, men Margot hon springer iväg. Och Emil Holmqvist dödar Emil Ber. Emil Holmqvist, han är on fire. Han bara kör. Han kommer topp 3 definitivt. Topp 5. Han är fruktansvärt skicklig. Alltså tänk, alltså, Emil Holmqvist är en riktig, riktig mördare. Och hans syrra bara plockar blommor. Det är helt sjukt alltså. Jag förstår, det var smart val om Margot springer innan också. Annars hade det kanske gått riktigt väldigt smart av henne. Men nu är Simon Lusetti, han är nu ensam. Och han har inga saker kvar för de blev förstörda. Då får Johan Gunterberg lite mat från en okänd sponsor. Ja. Kan det vara Foodora? Ja, det må ju vara Foodora. De är ju bra på deras leverans nu. De är ju sponsrade. Ja, Manfred Allarsson springer iväg från Mustiga Mauri. Ja, det är, vet ju alla det att Manfred är snabbare än Mustiga Mauri. Matkom Adam får färsk mat från en okänd sponsor. Ja. Så det kan vara Foodora också då? Det kan det vara. Han har ju många vänner inom matindustrin och matbranschen. Så han sannoligen, har inga problem med att få mat av sponsorerna. Då ska vi se. Linn Ahlborg förflyttar sig till högre marker. Det är bra. Om ni har sett Star Wars så vet ni att höjden är allt. If you have the high ground, you will kill the other person. Ja. Som jag brukar säga. Så är det. Mycket smart drag av henne. Ja. Väldigt bra taktik. Hon har ju bruten näsa. Då betyder det att även att hon har lämnat pakten då? Hon var väl med i gänget? Var hon det? Det var hon. Jag är nästan helt enkelt på att hon var med i gänget. Vilken spänning. Vi säger att hon var det. Så nu har hon lämnat pakten. Var det bara en nattgrej? Det kanske eller? Bara var en nattgrej också. Oj, ja. Nu får vi se. Lukas Simonsson gör en slangbella. Han är lite efter nu, känner. De andra gjorde det hela dagen före. Ja, men han låg ju och sov. Ja, just det. Han sparade sina krafter. Så han är utvilad. Ja, just det. För han låg och sov på dagen. Och sen så under natten så förstörde han ju... Ja. Emil Bers saker. Ja, väldigt smart. Och nu gör han en slangbella. Han är redo nu att börja köra igen. Jag tror han har något i här bak. Även Joel Adolfsson går och plockar lite frukter. Farligt. Men det kan vara bra om man har koll på sin frukt. Om man vet vad som är giftigt och inte, så att säga. Så man brukar säga då. Oj, han på Sedsbrand, han skär sig på taggar när han... Packa bär helt enkelt. Aj, det här har man ju inte råd med. Man kan ju inte klanta till det på det här viset och få såna här sår som kan bli infekterade här i vildmarken. Extremt farligt. Onödigt sätt att ta skada på. Saker att slösa energi på. Det finns så många faror. Varför ska du då riva dig på en gren, som jag brukar säga? Ja, jag med. Joakim Lundell, han går runt och utforskar lite. Han var också med i den här pakten. Kan det vara så att matkoma Adam har... skickat ut de här på uppdrag för att veta var alla andra befinner sig någonstans. Det skulle jag tro. Han är ju ledaren för den här stora pakten och det tror jag. Ja, då är det var bara två som låg idag. Ja. Matgeek och Emil Ber. Båda de här två var ju del av mina nya favoriter. Matgeek från då matlaget och Emil Ber som hade då sitt band med Simon. Och Simon, du sätter går inte helst bra för just nu. Utan sin kära Emil och utan supplies eftersom att han precis så han förstörde dem för honom. Mm. Ja. Jag tror ju då fortfarande väldigt mycket på matkoma Adam här. Han har ju fått mat även från sponsorer här. Och han har den här alliansen runt omkring sig. Ja. Ska vi se på alla status? Han är väldigt stark. Det kan vi göra. Det är distrikt 11 och distrikt 12 som har helt klart. Det är väldigt oväntat. Finns det några som har helt rätt? Nej, det finns det inte. Det finns ingen som har helt rätt. Men de som är kvar just nu, det är distrikt 1 Simon och Sätti. Distrikt 2 Joel Adolfsson. Distrikt 3 Joakim Lundell. Distrikt 4 Linn Ahlborg. Distrikt 5 Johan Gunterberg. Distrikt 6 Lucas Simonsson. Distrikt 7 Margot. Distrikt 8 Mustiga Mauro. Distrikt 9 är det med Jonas. Distrikt 10 Matkoma Adam. Distrikt 11, distrikt 12 är helt enkelt. Ja. Och då ser vi här också hur många de har dödat. Och det är ju fortfarande Adam som är på den största killing spree med sin bomb då från den första dagen. Ja. Men även Emil Holmqvist, han har ju 2 kills. Och han har ju dödat den stora bjässen William Forslund. Wildkids Ville. En helt otrolig kill. Och de har ju 3 kills som lag också här i distrikt 12. De blir fruktansvärt farliga. Ja, hittills så är ju Emil Holmqvist har varit den farligaste av alla, måste jag medge. Det är ju Matkoma Adam och Emil Holmqvist som är... Ja. Ja, jag skulle nästan säga att Matkoma Adam, han är lite farligare nu. Han har ju en... armé. Han har ju en armé, ja. Med spice överallt. Han är ju fruktansvärt inflytelserik. Ingen vågar mucka med honom. Ja. Han kan äta väldigt många chicken nuggets. Ja. Jo, och, men Simon Lusetti, att vi får även fast Emil Ber har dött och hans supplies är borta så får vi inte underskatta honom. Han har ju tränat hemma i ett helt år och är ju stor och stark nu. Han kan fortsätta sin träning ute i skogen och är även då extremt tålig, stor och stark och bra kondition och hela köret. Ja, det är samma med Jonas Andersson. Han är fruktansvärt arg och han är ute efter hem det här på distrikt 12. Det är jag helt säker på. Ja, ska vi gå vidare? Det ska vi göra. Natt 2. Margot,
attackerar Jonas Andersson, men mustiga Mauri skyddar honom och dödar Margot. Margot! En pakt mellan de två bjässarna. Det här kan gå långt. De två största i hela spelet skulle jag väl påstå att giganterna har gått ihop. Mustiga Mauri och Jonas. Oj, det är en dödlig kombo. Ja, det här tror jag definitivt på. Ja, Margot har då gått bort. Hon klarade sig en tag ändå. Ja, hon lyckades ju slippa undan Emil Holmqvist där, men ja, dog nu på natten istället. Ja. Oj, och här har vi en till allians. Matkomma Adam och Joel Adamsson håller händerna. Oj, är det en liten romans som börjar byggas här? Matkomma Adam kan ju inte gå och bli kär i Joel här. Det är ju fruktansvärt svårt att döda någon som man är kär i. Han måste fortsätta. Han måste vara tydlig om att han är en ledare. Han leder en allians, han leder en armé. Han måste vara tydlig med det för Joel, annars kommer det inte att funka. Nej. Emil Holmqvist försöker starta en eld, men misslyckas. Det var lite otroligt. Först och främst att han skulle försöka starta en eld. Vad menar du? Han har ju varit en av de smartaste och klipskaste här då. Att han skulle starta en eld och dra till sig uppmärksamhet. Fast i och för sig under natten. Jag vet inte vad jag tycker om det. Men att han skulle misslyckas också. Det är inte likt honom. Nej. Det var konstigt. Samtidigt som det hände så sitter Manfred Erlandsson och nynnar lite. Ja, och sannoliken så gör Lucas Simonsson också detta. Ja, de gör ju det tillsammans kanske. Det vet jag inte. Men det är ju för att hålla, man måste ju hålla modet uppe här och nynna på någon bra låt. Frasse på playan till exempel. Ja, man måste hålla uppe stämningen helt enkelt. Ja. Lina Ahlborg sätter upp ett litet camp här för natten. Hon ska campa alltså. Det är bra. Camp, mycket bättre än Jack. Mycket bättre, jag tror på det här. Joakim Lundell kan inte övertyga Johan Gunterberg att döda honom. Jaha, Johan Gunterberg dödar honom. Ja. Så då han försöker göra så som han försöker göra, dra en matgeek helt enkelt. Så som matgeek gjorde på Carl Deman. Funkar inte riktigt och Johan Gunterberg bara Johan Gunterberg är en riktig hunk. Och kommer han i hans väg så smäller det bra kan jag säga. Ja. Efter att han på Cetrum tidigare har försökt att fuffla med Simon Sätter saker, så blir Simon Sätter rosanrasande och bestämmer sig för att döda han på Cetrum med en, ja, en cykel. Vad är det? En cykel? Jag vet inte. Nej, skit i vad det är. Han dödade honom med en cykel. En grej. En cykel. Vilma Holmqvist, hon fixar sina sår som hon har fått. Ja. Från att plocka blommor. Mm. Dag 3 nu då. Johan Gunterberg upptäcker den å. Detta kan ju vara extremt viktigt för att kunna lura in folk i den. Och även då kunna gömma sig. Men framförallt dricka. Ja. Samtidigt som det händer så kommer Simon Lissetti och skriker: tjena matkommadan, vad fan gör du? Och så springer han iväg. Det är bra, det är starkt. Smart grej för att lura kanske iväg Adam från hans grejer och kunna sno dem. En annan mycket smart grej är när Musti Mauri stjäl saker från Lucas Simonsson när Lucas Simonsson tittar bort. Ja, Musti Mauri är ju lag här med Jonas. Ja. Och Jonas sätter iväg en bomb och dödar Joel Adolfsson. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Jag tänker, de har varit rivaler på YouTube länge så nu får han smäll på dem och döda Joel Adolfsson. Jag tror att det här gör ju matkomma Adam otroligt arg. Han var ju lite kär i Joel. En viktig sak att notera nu är att även hela Ice on Top Cool är borta nu. Emil Holmqvist och Linn Ahlborg har tydligen varit tillsammans här lite. Oj, oj, oj. Men de delar på sig för att söka efter resurser här. Men det är bra, det är viktigt. Alltså, allt är viktigt. Jag förstår mig att han dras till en sån kar faktiskt. Ja. Jag hade också dratt mig till Emil om jag var i hennes sits. Han är snygg och bra på vad han gör. Speciellt som hon har knäckt näsan också. Hon måste få hjälp av någon. Ja, det är fruktansvärt ont. Manfred Erlandsson får en bomb från en okänd sponsor. Det är otroligt farligt. En bomb. Kan detta vara kola som är i farten igen? Coca-Cola. Ja. Vilma Holmqvist fortsätter att hålla en låg profil och gör ett träspjut. Ja, det kan vara väldigt bra att försvara sig med ifall någon kommer och försöker attackera. Vilka har då dött här dag 3? Det är då Margot har dött. Joakim Lundell har dött. Hampus Hedström har dött. Och Joel Adolfsson, även han är borta. Ska vi kolla alla status nu? Vilka lag har vi egentligen kvar? Precis, precis. Nu är det då hela distrikt som har börjat falla bort. Ja. Hela distrikt 2 borta. Victor B, Joel Adolfsson. Distrikt 3, hela det borta. Joakim Lundell och Jonna Lundell. Och även distrikt 7 då, när med Margot stöd, så är ju Margot och Andersson och Mina båda döda och distrikt 7 har då förlorat helt enkelt. Ja, och det är bara ett distrikt som fortfarande är helt, distrikt 12. Och vi vet även att Emil samarbetar lite här med distrikt 4, Linn Ahlborg.
Så de blir en väldigt stark stark kombo här. Ja, så precis som i filmerna, bara det steg 12 som man sådana folk får. Ja. Kan det vara så hela vägen att Vilma Holmqvist och Emil Holmqvist håller kvar ända in i slutet och blir de som segrar? Du, jag kom på en sak här. Matkomma Adam, hade han inte Linn Ahlborg i sin allians första dag? Jo, det tror jag. Och nu är hon med Emil. Plottar hon något här? Hon har goodie goodies hos båda de stora ledarna, de stora det här, hon kan ta sig långt på detta om hon... Det här är en farlig taktik, men den är väldigt dödlig om hon lyckas. Det är extremt farligt om hon blir påkommande, då dör hon med en gång. Men om hon lyckas, då kan hon ta sig långt på detta spelet. Hon har ju skydd från både Adam och Emil. Det är två bjässar. Och kan hon då lura dem, så kan det gå långt. Hela vägen till seger till och med. Skulle du säga att du har någon ny favorit till dig? Jag tror fortfarande väldigt mycket på Adam eller Emil här. Men jag tror Linn har faktiskt smygit upp här nu. Hon är farlig alltså. Ja. Hon kan vara verkligen en slev som rör om i grytan. Som man brukar säga. Som man brukar säga. Ska vi gå vidare? Vi går vidare. Latt nummer 3. Simon sätter inte hand om sina sår. Det bör man göra. Det är bra att göra på natten. Oj. Matkomma Adam och Johan Gunterberg håller händerna. Det var oväntat. Matkomma Adam fortsätter dra till mer till sin allians. Men är inte det lite väl sent in i matchen att börja bygga allianser? Det vet jag inte. Men Johan Gunterberg kan ju i alla fall behöva någon. Han har varit utan Bianca Ingrosso extremt länge. Och ja, Matkomma Adam har ju visat sig vara extremt successfull. Så det är bra för det efter kanske. Ja, de kanske är lite mörkrädda och bara behöver någon att hålla handen med på här på natten. Ja, så skulle det kunna vara. Jonas Andersson får rent vatten från en okänd sponsor. Detta kan ju definitivt inte vara Coca-Cola i alla fall. Nej. De har ju inget rent vatten där i. Loka Ramlösa, något sånt kanske? Loka Ramlösa Crush, ja. Som det heter. Kan det vara. Vilma Holmqvist är sannolikt bättre än hennes bror Emil Holmqvist, för hon lyckas starta en eld. Ja, väldigt bra. Manfred Erlandsson och Lukas Simonsson som det skit. De jobbat tillsammans. Men det var ju tidigare så. Manfred var ju samma distrikt som Hampus. Det var ju Hampus och Lukas som stod och fufflade för Simon och Emils saker. Mm. Så nu när Hampus har gått bort kanske Lukas tänker, ja men de från samma distrikt, jag kör med Manfred istället. Ja, och Manfred var ju även med i Adams allians i början. Och nu har han lämnat honom. Det är många som lämnar Adam här. Han kanske inte var en så bra ledare ändå. Nej, vi går att studera. Det hände! Hon gör det! Linn Ahlborg dödar Emil Holmqvist! Som du sa! Som jag sa! Hon är inne och rör om i grytan! Hon rör om i grytan, Linn Ahlborg! Med den brutna näsan. Det är inte lätt att ha bruten näsa, det kan jag slå vad om. Men hon går ändå in och dödar en av storfavoriterna, Emil Holmqvist. På samma sätt som Emil Holmqvist cyklar ner en annan person, jag kan inte komma på vem det var just nu, så cyklar Linn Ahlborg ner Emil Holmqvist. Helt otroligt! Och samtidigt som det händer så dör även Mustia Mauri. För att han är så jävla törstig. Det skulle varit hans spåsmat med vatten kanske. Men det här var sannoliken en händelseriknatt. Nummer ett favoriten just nu, Emil Holmqvist, gick bort. Linn Ahlborg, men då var det som du sa, hon var på ett mission från Matkomma Adam. Ja. Tror du nu att hon går tillbaka till Matkomma Adam? Eller ska hon låtsas vara kvar med Emil Holmqvist när han dör och kör sitt egna solomission? Kanske assassinate honom, för hon vet att han är så extremt farlig. Jag tror att hon går tillbaka till Adam nu och mördar honom när han inte är beredd. Säger, jag har dödat Emil, Adam kommer bli hur glad som helst. Och inte ana att hon har de här planerna mot honom också. Din Ahlborg, hon är fruktansvärt farlig alltså. Okay. Nu får vi en feast. Väldigt trevligt. En feast, vad betyder det? Jo, det betyder att vi som spelledare har, eller vårt team då här borta såklart, ja, har ju lagt ner massa grejer som de här tjejerna och killarna verkligen vill ha. Ja, för att ytterligare röra runt i grytan helt enkelt. Ja, och då får de själva välja då ifall de vill springa dit och ta grejerna. Det är riskabelt, ja. Men om man lyckas så är det väldigt bra. Eller om de inte ska göra det. Det här blir spännande att se. Manfred Erlandsson och Johan Gunterberg slåss mot Linn Ahlborg och Lukas Simonsson. Linn Ahlborg och Lukas Simonsson överlever. Så Manfred och Johan, de går bort. Men oj, det var ju Manfred och Lukas som nyligen, bara senaste natten, höll i hand. Nej, de sov i skift. Sov i skift är bra. Men nu är det deras sång. Det är Linn som kommer och rör om. Det är kraften från Linn. Det är Linn. Tänk att herregud, Linn. Hon får folk att bara dras till henne och tro att hon är den snälla i leken. Men hon vänder vänner mot varandra och dödar dem.
Ja, det här är sannoliken något vi inte sett på många år, Filip. Samtidigt så är Simon Lucetti, han lyckas inte övertala matkoma Adam att inte döda honom. Simon Lucetti dör. Matkoma Adam får en till kill. Detta är slutet på snosam Simon Emil, men han överlevde länge själv där. Starkt av honom. Jonas Andersson väljer ett smart val att inte gå dit och försöka ta sina grejer. Han håller sig säker istället. Ja, extremt bra. Ja, men han är stark kontroll. William kulan då. William Forslund, Wildcats Villa, han fick ju mycket uppmärksamhet här i början. Men Jonas är den kloka är den här, helt ja, enkelt. Han har ju precis fått lite vatten också och det klarar han sig långt på. Wilma Holmqvist går inte heller till Fista. Smart. Smart val, smart val. Dag 4. Det börjar dra sig mot ett slut här nu, Filip. Oj, det här är inte en lång dag. Linn Ahlborg attackerar Lukas Simonsson. Oof. Men han lyckas fly. Ja, hon var ju precis i allians här med Lukas Simonsson och slogs. Hon är en riktig, riktig vilde. Hon är en riktig vilde. Men som typ var för Lukas Simonsson så lyckas han då fly. Men titta här då, vilket gäng vi har fått ihop här. Matkomma Adam och Jonas Andersson. De letar och jagar efter de andra deltagarna här. Det är en farlig duo. Det här är sannoliken den farligaste duon du skulle kunna få just nu. Med tanke på att Ian Holmqvist är borta och Linn Ahlborg är så extremt, extremt snakig och håller sig för sig själv. Så men, är det här den bästa duon du kan ha just nu. Men det här var väldigt dåligt för Linn Ahlborg faktiskt. För att hon har ju då fått Lukas mot sig. Jag tror inte hon kan vända ändå att hon har försökt döda honom. Så att få honom att lita på henne igen. Hon har extremt många emot sig just nu. Det har hon. Men Adam fortsätter att ha en stor allians och han har fortfarande kontakt med folk, tror jag. Ja. Och att han då rekryterar Jonas till detta är extremt stort. Det är stort. Medan allt detta händer så skalar sig Wilma Holmqvist på en tagg från en buske helt enkelt. Det som man inte får, en onödig skada. Fruktansvärt onödig skada. Dum skada. De som har fallit i stora namn är det. Emil Holmqvist från distrikt 12. Favoriten helt enkelt. Efter, efter någon dag in i matchen så inser vi att han här kan ta så långt. Nya favoriten, men sorgligt går han bort då. Mustige Mauri går bort han också. Manfred Erlandsson och Johan Gunterberg. De slogs hårt mot Lukas Simonsson och Linn Ahlborg. Men dog då. Sorglig. En sorglig död. Mycket sorglig, man får säga det själv. Och Simon Lucetti gick också bort. Han blev dödad av Adam. Så var det, just det. Så var det. Ska vi se här nu vilka som är kvar? Det gör vi. Det är inte många kvar nu. Nu blir det spännande. Oj, oj, oj. Vilka ser det? Distrikt 1, distrikt 2, distrikt 3, distrikt 6, distrikt 7, distrikt 8, distrikt 11. Alla är borta. Ja, vi har bara 5 ynka deltagare kvar. Det är den farliga Linn Ahlborg med 3 kills. Lukas Simonsson med 2 kills. Han har varit väldigt... Han har hållit sig ganska lågt. Utan de som är kvar har ju han och den nästa deltagare, Wilma Holmqvist, hållst lägst profil. Ja, även Jonas är kvar, han har en kill. Wilma är kvar, en kill. Och favoriten nu då måste jag väl ändå säga, tillsammans med Linn Ahlborg här, matkomadan med 4 kills. Ja, det är extremt spännande. Jag tror att det kommer börja dra sig mot ett slut alldeles här. Det är kanske bara en natt och en dag kvar. Ja. Om du ska utse en vinnare till de här, vem skulle du säga? Det står mellan Linn och Adam skulle jag säga. Ja. Väldigt farliga, men även Jonas tror jag blir farlig. Mm. Det är någon av de tre. Jag tror, om jag får säga detta, jag tror nog att det skulle kunna bli en underdog här faktiskt. Du tror det? Först tänkte jag Wilma, men hon har inte visat så mycket, hon ger mig så mycket anledningar till att tro på henne. Men Lukas Simonsson, han har ju varit smart på det sättet att han lyckas då i början förstöra Emil Beers saker i början. Väldigt sneaky av honom ute på natten och röra. Men även att han lyckades fly från Linn Ahlborg. Det är ju extremt stort. Och att han då slogs och dödade då Johan och Manfred. Så jag tror helt enkelt på Lukas Simonsson faktiskt. Han kan nog ta hem hela skiten, tror jag. Han kan bli farlig. Vi kör vidare. Det gör vi. Matkomma Adam har blivit... Han har inte riktigt bra mentalt nu. Han börjar ifrågasätta sin egen... sitt eget förstånd. Ja, sitt förstånd. Och det är ju förståeligt. Han... om jag hade dödat så extremt många människor och... varit ett sånt psykbryt. Så hade jag också ifrågasatt mitt förstånd helt enkelt. Ja, han brukar ju snacka om det här med smakbryt. Och nu drar han istället på ett psykbryt. Vad är det jag säger? Lukas Simonsson, 3-1 lyckas överleva. Jag tror på det här. Lukas Simonsson lyckas chasa bort Jonas, Linn och Wilma från sin eld. Ja, men var det en betyder detta då, betyder detta då att det är en trio som har skapats? Ja, det är hon här linjen som har dratt. De enda hon inte har varit i allians med än, tror jag. Ja. Hon tar
tillser dem. Ska hon döda dem nu också? Jag tippar sannoliken på att någon av de två är som går bort. Eller att de två, RMM Jonas och Vilma, går mot Lin tidigare. För att de inser att hon är så extremt farlig. Vi får se. Matkamma Adam och Lukas Simonsson går då ihop till ett lag. Och jag förtror det här är mycket viktigt för båda två, tror jag. Det är viktigt. Väldigt viktigt för Adam här. Att Lukas förklarar att Lin går inte att lita på. Adam trodde att hon gick att lita på när hon gick och dödade Emil åt honom. Men nu vet han även han att Lin går inte att lita på. Jonas Andersson tar och dödar Lin Ahlborg när hon försöker springa iväg. Han gör det. Det var som vi sa. Jonas och Vilma kom på, nej vi kan inte ta detta. Så de hoppar, Jonas hoppar på Lin. Och Lin försöker då ge sig springa iväg med Jonas med sina stora guns lyckas döda Lin. Oj. Bara fyra kvar. Gubben i lådan Jonas. Det är extremt. Men titta här då, Vilma Holmqvist försöker klättra i ett träd men hon trillar ner och dör. Det är så klantigt, det är så dåligt. Hon skär sig på grenar, hon skär sig på taggar och klättrar i träd och grejer. Vilket klantigt sätt att dö på. Extremt så här långt in i spelet också. Vi har tre spelare kvar. Vi har våra pallplatsdeltagare. Ja. Matkom Adam, Lukas Simonsson och Jonas Andersson. Och Matkom Adam och Lukas Simonsson är i en duo just då. I tillfället. Jag måste säga, jag tror fortfarande på att Lukas Simonsson kommer ta hem detta. Ja. Men jag måste ändå säga att jag hejar på RMM Jonas med tanke på att han har hållit sig solo, han har hållit sig lugn under hela detta. Jag tror på RMM Jonas. Ja, han har inte stressat upp sig. Nej. Vi fortsätter väl. Matkoma, Adam, Jonas Andersson och Lukas Simonsson får in... Går i en fight och Lukas Simonsson dödar båda! Vi har våran segrare! Vi har segraren i hungerspelen! Varför gör vi high fives? Jag vet inte! Vi har segraren i hungerspelen 2020 mellan svenska youtubers. Det är Lukas Simonsson som vinner! Det var som Örkels förutspå. Han går emot dem. Matkom Adam, Jonas Andersson och Lukas Simonsson hamnar in en mot en fight. Även fast Matkom Adam och Lukas Simonsson var i en duo och slickade mot varandra. Jonas blev inblandad. Lukas Simonsson lyckas döda båda två och kommer ut som segrare från hungerspelen 2020. Vilken kämpe, vilken hjälte. Nu ska han få leva i lyx resten av livet, det kan jag lova dig. Oj. Herregud, vilket hungerspel det här har varit. Vinnaren är då Lukas Simonsson från distrikt 6. Här har vi då alla placeringarna, topp 3. Matkom Adam som höll sig väldigt stark, riktigt länge. Sen på andra plats Jonas Andersson och sista plats då Lukas Simonsson. Sista plats, första plats är det. Lukas Simonsson, distrikt 6 med 4 mördare. En mycket värdig vinnare, han höll sig ärlig i hela spelet. Och han hade ju även mest kills tillsammans med Adam som kom på tredje plats. Så han är en mycket värdig vinnare. En applåd. Han lyckades även hålla sig själv längst av alla. Med tanke på att Carl Dema var den första som dog som han delade distrikt med. Ja. Men det var helt enkelt allt från YouTuber-hungerspelen 2020. Sveriges största YouTuber som slåss i hungerspelen helt enkelt. Ja. Ja, vad har du tyckt om detta årets hungerspel? En väldigt spännande, väldigt spännande omgång tycker jag. Många plot twists och mycket stora grejer som hände. Ja, om ni tyckte detta var roligt så får ni jättegärna likea, kommentera och prenumerera. Men framförallt att prenumerera och klicka på klockan, det betyder extremt, extremt mycket för oss. Tycker ni att vi ska göra det här igen, fast med kanske världskända YouTubers? Ja. Vad som helst, fotbollsspelare, ishockeyspelare, en rallyförare, vad som helst. Vem som helst. Om ni är nya på kanalen så vi har nyss kommit hem från en lång resa med massa roliga vloggar. Det kan ni klicka på, det får ni gärna se. Ja. Men nu ska vi inte tjata mer. Ha det gött, hejdå! Hejdå!